Nu ska du ranka Sveriges 6 största hamburgareställen från sämst till bäst. Sämst är Brödernas. Jag läser med vaknar på morgonen och känner, oh, jag vill gå och äta Brödernas. Då kan jag inte hjälpa dig. Jag tycker inte det smakar gott. 5. Sibylla. Lite körv, lite mos, lite burgare. Det är ändå helt okej. 4. Burger King. Ej, folk är respektlösa mot Burger King. Jag tycker att deras burgare, Whopper och allt det där, det smakar typ gott. 3. McDonald's. De har fortfarande bäst pommes i hela gamet. Alltså det smälter i munnen. 2. Bastard Burgers. Alltså jag hatar att du måste ranka dem så högt. För Bastard är från Luleå och jag gillar inte Luleå. Men man måste vara ärlig och se som det är. Deras mat är nice. Och på första platsen, vi måste vara överens om att det är etta. Det är svenskt, du gamla, du fria baby. Till och med NBA-stjärnan Giannis Antetokounmpo från Grekland åkte upp till Stockholm, käkade deras burgare och sa det var bästa burgaren han ätit. Det är såklart Max.